Ja, jag tänkte berätta lite grann om RS-virus. Och det här bygger på en prestation som jag var för sjuksköterska och undersköterska på barnkliniken för någon vecka sedan. Det är nu mitten av september 2021. RS-virus drabbar ju framför allt små barn, och de kan bli ganska sjuka av RS-virus. Och bakgrunden till att man blir dålig av RS-virus beskrivs av den här bilden. RS-virus påverkar luftvägarna, och det här är en bild av luftvägarna, hur de ser ut i lungan allra längst ut, där man har små, små, små luftvägar. Och så längst ut där så har man då alveoler, så kallade lungblåsor. Och det som händer är att RS-viruset ger dels en inflammation som gör att luftvägarna så att säga, de svullnar, och då minskar själva diametern. Det blir trängre. Dessutom så får man ökad mängd slem, det är gula på den här bilden, och då blir luftvägarna ännu trängre. Och sen kan man dessutom få en sammandragning av muskulaturen i luftvägarna som gör att hålrummet i luftvägarna, som ska vara ganska stort, blir mycket, mycket mindre. Och när hålrummet, diametern, minskar till hälften i barns luftvägar så ökar andningsmotståndet 16 gånger. Det blir alltså mycket, mycket jobbigare när man får täta luftvägar. Samtidigt så gör RS-viruset en sak till. Det är att den leder till att de här små lungblåsorna som sitter där ute som små vindruvor, att de smälter samman. Och när de smälter samman till större bollar så minskar den ytan som de här har för det gasutbyte vi behöver. Så det blir svårare för kroppen att ta upp syre, och det blir svårare för kroppen att skicka tillbaka koldioxid till lungorna. När det blir trångt i luftvägarna så är det också så att när man väl har dragit in luft ner till de här lungblåsorna så blir luften kvar där. Det är svårare att så att säga, trycka tillbaka luften. Och därför så blir man ofta lite uppblåst i lungorna, faktiskt barn som har RS-virus. Så trånga luftvägar på grund av inflammation, slem och lite muskelsammandragning, och samtidigt påverkade och sjuka lungblåsor. Och vad leder det här till? Ja, det kan leda till slöhet hos barnet, att barnet äter sämre, att barnet är irritabelt, att barnet får andningsuppehåll. Men de vanligaste symptomen är annars bronkiolit, som innebär att man har en inflammation i de små luftvägarna. Pneumoni, alltså en lunginflammation, men också hosta, pipande utandning. De här apnéerna är lite intressanta, för att de beror nog mest på att RS-viruset påverkar hjärnan och hjärnans signaler att andas. Så när hjärnan skickar färre signaler så kan små barn få andningsuppehåll av RS-virus. Och här är prematurfödda, för tidigt födda barn, en riskgrupp. Bronkiolit, alltså när inflammationen i de små luftvägarna och lunginflammation, kan vara ganska svårt att skilja åt hos RS-virusbarn. Och ibland finns det också blandformer. De allra flesta barn behöver inte antibiotika. Det behöver man bara om man utöver RS-viruset har en bakterieinfektion. Större barn kan också få RS-virus. Det är vanligt att stora syskon har RS-virus, och då har de barnen oftast bara en långdragen förkylning. Andra diftdiagnoser har jag skrivit med tapnemovirus och parainfluensavirus. Kan likna RS-virus, men naturligtvis också måste vi tänka på covid i dagens läge. RS-viruset är för övrigt en släkting till mässlingviruset och ganska smittsamt. När vi utreder RS-virus så tar vi ett NP-aspirat. Det här gör vi framför allt på barn som läggs in. Och då tar vi det samtidigt för influensa och covid för att se varför får de här barnen sina luftvägsbesvär. Röntgen gör vi inte rutinmässigt. Vi gör det på barn som är riktigt svårt sjuka och som läggs in. Och då ser man ofta just lite mer uppblåsta lungor eftersom det har samlats mer luft i lungblåsorna. Ibland ser vi också infiltrat, vätskeutträde och inflammation. Ibland också atelektaser, det vill säga sammanfallna delar av lungan. CRP är ofta normalt, alltså snabbsänkande normal, vilket talar emot en bakteriell infektion. Komplikationer till RS-virus är bland annat otit. Upp till 50% av alla barn som
sjukhusvård Sveriges har en öroninflammation, och den kan vara både den kan vara ren virusöroninflammation, det kan också vara en bakteriell öroninflammation där vi kanske oftare ser hemoflus som en orsak till öroninflammationen. Om det är en misstänkt bakteriell öroninflammation och barnet är under ett år behandlar vi med antibiotika. Över ett år behandlar vi bara om barnet har en dubbelsidig öroninflammation och då upp till 2 års ålder. Det gäller de små barnen där alltså. RS-virus kan i sällsynta fall leda till sepsis, men det drabbar mindre än 1% av alla RS-fall och är ovanligt. Ibland får barnet någon annan luftvägsinfektion samtidigt och då blir man ju extra sjuk. Det kan gälla barn som har RS-virus och samtidigt pertussis, kikhost, och de kan bli väldigt dåliga. Idag kan man naturligtvis drabbas av både covid och RS samtidigt. Så finns det barn som inte har särskilt mycket luftvägssymptom men drabbas av RS, och det är ett fåtal barn som får plötsligt spädbarnsdöd eller nästan plötsligt spädbarnsdöd. Där måste man efterfråga luftvägssymptom och vi tar ofta prov för luftvägssymptom. När det är behandling så bilar den på 2 ben. Det är 2 saker som framförallt är effektivt vid RS-virus, och det ena är att ge syrgas. Vårt mål är att få upp syremättnaden minst till 92%, gärna högre, gärna 95%. I vissa fall kan vi acceptera att syremättnaden går ner till 90%, men helst inte under det. Natriumklorid, inhalationer, det vill säga koksaltinhalationer, ger vi också. Det finns lite olika koncentrationer, 0,9% är den vanligaste och den ger vi oftast. Däremot så har nog inte beta-2-stimulerare som Eromir eller Ventolin någon vidare effekt på RS-virus, så det brukar vi inte ge. Vi brukar heller inte ge betapred, kortison, mot RS-virus. Det saknar påvisad effekt. Ibland ger man adrenalin. Det diskuteras ganska mycket om det har effekt vid RS-virus. En del menar på att det framförallt är koksaltdelen, natriumkloriddelen i själva adrenalininhalationen som är effektivt. Men det händer att vi prövar det hos svårt sjuka barn. Vilka barn läggs in då? Ja, de allra flesta, väldigt många barn får ju RS-virus. Vi säger att i stort sett alla barn har haft RS-virus för 2 års ålder och 50% har haft det vid 1 års ålder. De flesta barn läggs ju inte in för RS-virus. Själva verket räknar vi med att ungefär 1 barn på 50 är så pass sjuk att det behöver läggas in. Och det här gäller framförallt barn som kommer in till akutmottagningen och som har en syremättnad under 92%, det vill säga upp till 91%. Ofta har de barn som läggs in kanske 85-88% är vanligt. Eller barn som har en hög andningsfrekvens, kraftiga indragningar, väldigt ökat andningsarbete. Och barn som är för tidigt födda, det bidrar ibland till vårt ställningstagande att lägga in barn. De kan vara extra känsliga om de bara är några månader gamla, för tidigt födda och får RS-virus. Barn som har svårt att få i sig vätska kan behöva extra vätska. Dels för att man gör av med mycket vätska när man har kanske feber och man har ett ökat andningsarbete. Men också behövs vätskan för att lösgöra slemmet som kan vara ett stort problem. För barn där inhalationer och syrgas inte hjälper så kan vi använda högflöde. Vi ger då ett högflöde där man brukar till små barn börja med barnets vikt plus 1-2 liter per kilo och minut. Vi kan ofta gå upp till barnets dubbla vikt på de små barnen. Och sen för lite större barn så finns det andra rekommendationer. Och här är då de diagnoser som vi oftast, eller som vi kan sätta. Bronkiolit är ju kanske det vanligaste när man vet att det rör sig om en RS-virusinfektion. Pneumoni, om det är så att barnet har en samtidig lunginflammation eller en bakteriell pålagring som ger en lunginflammation. Apné är däremot, tack och lov, väldigt ovanligt. Tack så mycket.